Kontrollera. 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 Uppsättning. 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 Kock. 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 Sur. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Torr. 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 Baseball. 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 Fotboll. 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 Blåsa. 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 Hungrig. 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 Kontrollera. Kontrollera. Uppsättning. Uppsättning. Kock. Kock. Sur. Sur. Ha sönder. Ha sönder. Torr. Torr. Baseball. Baseball. Fotboll. Fotboll. Blåsa. Blåsa. Hungrig. Hungrig. Röd. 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 Prata. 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 Nu. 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 Lektion. Lektion. Lektion.
Lektion. Sylt. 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 Tandläkare. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Skrika. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Djur. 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 Röd. Röd. Prata. Prata. Nu. Nu. Lektion. Lektion. Sylt. Sylt. Tandläkare. Tandläkare. Ring upp. Ring upp. Skrika. Skrika. Koka upp. Koka upp. Djur. Djur. Öppna. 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 Väder. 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 Salt. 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 Bok. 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 Lycklig. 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 Tala. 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 Simma. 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 Köpa. Köpa.
Köpa. Köpa. Dra. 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 Socker. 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 Öppna. Öppna. Väder. Väder. Salt. Salt. Bok. Bok. Lycklig. Lycklig. Tala. Tala. Simma. Simma. Köpa. Köpa. Dra. Dra. Socker. Socker. Måla. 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 Små. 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 Söt. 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 Blåsigt. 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 Cykel. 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 Sjuk. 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 Läsa. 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 Hård. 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 Molning. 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 Snabb. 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 Måla. Måla. Små. Små. Söt.
Sätt. Blåsigt. Blåsigt. Cykel. Cykel. Sjuk. Sjuk. Läsa. Läsa. Hård. Hård. Molning. Molning. Snabb. Snabb. Arm. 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 Trevlig. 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 Färg. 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 Följ. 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 Ringa. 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 Springa. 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 Ägg. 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 Runt. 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 Hitta. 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 Skön. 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 Arm. Arm. Trevlig. Trevlig. Färg. Färg. Följ. Följ. Ringa. Ringa. Springa. Springa. Ägg. Ägg. Runt. Runt. Hitta. Hitta. Skön. Skön.
Lila. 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 Vänta. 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 Bakom. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Leende. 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 Bära. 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 Bakåt. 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 Håll. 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 Farfar. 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 Häst. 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 Lila. Lila. Vänta. Vänta. Bakom. Bakom. Skaffa sig. Skaffa sig. Leende. Leende. Bära. Bära. Bakåt. Bakåt. Håll. Håll. Farfar. Farfar. Häst. Häst. Rena. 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 Förstå. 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 Bära. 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 Axel. Axel. Axel.
Axel. Frukost. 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 Hoppas. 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 Betala. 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 Öra. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Orm. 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 Rena. Rena. Förstå. Förstå. Bära. Bära. Axel. Axel. Frukost. Frukost. Hoppas. Hoppas. Betala. Betala. Öra. Öra. Känna till. Känna till. Orm. Orm. Spela. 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 På. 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 Se. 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 Tidigt. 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 Stövlar. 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 Falla. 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 Fånga. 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 Sjunga. Sjunga.
Sjunga. Sjunga. Byxor. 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 Hjälp. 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 Spela. Spela. På. På. Se. Se. Tidigt. Tidigt. Stövlar. Stövlar. Falla. Falla. Fånga. Fånga. Sjunga. Sjunga. Byxor. Byxor. Hjälp. Hjälp. Fröken. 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 Stol. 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 Känsla. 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 Bröst. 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 Resten. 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 Grå. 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 Svag. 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 Ben. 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 Mellan. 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 Gå. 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 Fröken. Fröken. Stol. Stol. Känsla.
känsla, bröst, bröst, resten, resten, grå, grå. Svag, svag, ben, ben, mellan, mellan, gå, gå. Flyga, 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 efter, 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 efter. Ful, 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 punkt, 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 punkt. Tillbaka, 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 ansikte, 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 ansikte. Häftigt, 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 stor, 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 stor. Hund, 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 kyckling, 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 kyckling. Flyga, flyga, efter, efter, ful, ful, punkt, punkt. Tillbaka, tillbaka, ansikte, ansikte, häftigt, häftigt, stor, stor. Hund, hund, kyckling, kyckling,
Tvätta. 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 Kall. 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 Lång. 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 Fattig. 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 Go. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Ha. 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 Kort. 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 Nötkött. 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 Inbjudan. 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 Tvätta. Tvätta. Kall. Kall. Lång. Lång. Fattig. Fattig. Go. Go. Lära sig. Lära sig. Ha. Ha. Kort. Kort. Nötkött. Nötkött. Inbjudan. Inbjudan. Post. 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 Lära. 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 Besök. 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 Frånvarande. Frånvarande. Frånvarande.
Frånvarande. Ris. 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 Baka. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Brun. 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 Avsluta. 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 Läkare. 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 Post. Post. Lära. Lära. Besök. Besök. Frånvarande. Frånvarande. Ris. Ris. Baka. Baka. Ha på sig. Ha på sig. Brun. Brun. Avsluta. Avsluta. Läkare. Läkare. Borsta. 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 Steka. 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 Strumpor. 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 Kropp. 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 Skriva. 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 Bröd. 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 Klocka. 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 Alltid. Alltid.
Alltid. Alltid. Skära. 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 Varm. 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 Borsta. Borsta. Steka. Steka. Strumpor. Strumpor. Kropp. Kropp. Skriva. Skriva. Bröd. Bröd. Klocka. Klocka. Alltid. Alltid. Skära. Skära. Varm. Varm. Get. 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 Arg. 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 Skicka. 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 Får. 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 Linjal. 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 Sälja. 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 Sax. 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 Låg. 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 Valp. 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 Myra. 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 Get. Get. Arg. Arg. Skicka.
skicka, får, får, linjal, linjal, sälja, sälja. Sax. Sax. Låg. Låg. Valp. Valp. Myra. Myra. Dansa. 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 Studerande. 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 Brorsan. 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 Billig. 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 Knä. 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 Anka. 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 Lim. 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 Farbror. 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 Gul. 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 Snabbt. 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 Dansa. Dansa. Studerande. Studerande. Brorsan. Brorsan. Billig. Billig. Knä. Knä. Anka. Anka. Lim. Lim. Farbror. Farbror. Gul. Gul. Snabbt. Snabbt.
grön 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 polis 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 hög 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 vatten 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 tacka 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 lärare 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 gaffel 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 lejon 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 suddgummi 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 i i i i grön grön polis polis hög hög vatten vatten tacka tacka lärare lärare gaffel gaffel lejon lejon suddgummi suddgummi i i stänga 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 slips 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 dyr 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 höger höger höger
Höger. Promenad. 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 Smutsig. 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 Lyssna. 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 Skrivbord. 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 Hoppa. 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 Mjölk. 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 Stänga. Stänga. Slips. Slips. Dyr. Dyr. Höger. Höger. Promenad. Promenad. Smutsig. Smutsig. Lyssna. Lyssna. Skrivbord. Skrivbord. Hoppa. Hoppa. Mjölk. Mjölk. Göra. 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 Delfin. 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 Ljuv. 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 Tand. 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 Dotter. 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 Fisk. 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 Gammal. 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 Armbåge. Armbåge.
armbåge, armbåge, tå, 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 tå. Sluta. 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 Göra. Göra. Delfin. Delfin. Ljuv. Ljuv. Tand. Tand. Dotter. Dotter. Fisk. Fisk. Gammal. Gammal. Armbåge. Armbåge. Tå. Tå. Sluta. Sluta. Rik. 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 Golv. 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 Sjuksköterska. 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 Tärningar. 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 Behöver. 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 Mycket. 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 Jacka. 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 Börja. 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 Fläsk. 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 Elefant. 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 Rik. Rik. Golv. Golv. Sjuksköterska.
Sjuksköterska. Tärningar. Tärningar. Behöver. Behöver. Mycket. Mycket. Jacka. Jacka. Börja. Börja. Fläsk. Fläsk. Elefant. Elefant. Vilja. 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 Hacka. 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 Prova. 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 Förlåt. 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 Flytta. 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 Väska. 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 Fylla. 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 Groda. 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 Oroa. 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 Kanske. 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 Vilja. Vilja. Hacka. Hacka. Prova. Prova. Förlåt. Förlåt. Flytta. Flytta. Väska. Väska. Fylla. Fylla. Groda. Groda. Oroa. Oroa. Kanske. Kanske.
Sitta. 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 Katt. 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 Mor. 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 Närvarande. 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 Dryck. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Tillsammans. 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 Tjock. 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 Vår. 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 Tumme. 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 Sitta. Sitta. Katt. Katt. Mor. Mor. Närvarande. Närvarande. Dryck. Dryck. Använda sig av. Använda sig av. Tillsammans. Tillsammans. Tjock. Tjock. Vår. Vår. Tumme. Tumme. Låna. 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 Leva. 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 Kläder. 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 Bra. Bra. Bra.
Bra. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Sätta. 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 Ensam. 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 Ut. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Låna. Låna. Leva. Leva. Kläder. Kläder. Bra. Bra. Fram tills. Fram tills. Sätta. Sätta. Ensam. Ensam. Ut. Ut. Kolla på. Kolla på. Tvärs över. Tvärs över. Studie. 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 Kjol. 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 Beröm. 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 Växa. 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 Stark. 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 Innan. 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 Potatis. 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 Mun. Mun.
Mun. Mun. Godis. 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 Blå. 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 Studie. Studie. Kjol. Kjol. Beröm. Beröm. Växa. Växa. Stark. Stark. Innan. Innan. Potatis. Potatis. Mun. Mun. Godis. Godis. Blå. Blå. Gris. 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 Räv. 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 Plocka. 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 Penna. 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 Dröm. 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 Ursäkt. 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 Fråga. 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 Ganska. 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 Anteckningsbok. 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 Klassrum. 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 Gris. Gris. Räv. Räv. Plocka.
Klocka. Penna. Penna. Dröm. Dröm. Ursäkt. Ursäkt. Fråga. Fråga. Ganska. Ganska. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Klassrum. Klassrum. Tå. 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 Passera. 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 Våt. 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 Mormor. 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 Caps. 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 Lätt. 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 Middag. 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 Tror. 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 Tryck. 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 Långsam. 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 Tå. Tå. Passera. Passera. Våt. Våt. Mormor. Mormor. Caps. Caps. Lätt. Lätt. Middag. Middag. Tror. Tror. Tryck. Tryck. Långsam. Långsam.
svår, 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 svår. Anlända, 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 anlända. Så, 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 så. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kör. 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 Gruta, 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 gruta. Säga, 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 säga. Kärlek, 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 kärlek. Döda, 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 döda. Jobb, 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 jobb. Svår, svår. Anlända, anlända. Så, så, stanna kvar, stanna kvar, kör, kör, gruta, gruta. Säga, säga. Kärlek, kärlek. Döda, döda. Jobb, jobb. Björn, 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 björn. Dö, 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 dö. Mat, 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 mat. Äta, äta, äta,
Äta. Kniv. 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 Ge. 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 Dålig. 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 Rör. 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 Värma. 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 Kök. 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 Björn. Björn. Dö. Dö. Mat. Mat. Äta. Äta. Kniv. Kniv. Ge. Ge. Dålig. Dålig. Rör. Rör. Värma. Värma. Kök. Kök. Känna. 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 Komma. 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 Räkna. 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 Näsa. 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 Ner. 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 Vän. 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 Nacke. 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 Säker. Säker.
Säker. Säker. Fot. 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 När. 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 Känna. Känna. Komma. Komma. Räkna. Räkna. Näsa. Näsa. Ner. Ner. Vän. Vän. Nacke. Nacke. Säker. Säker. Fot. Fot. När. När. Svart. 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 Mus. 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 Arbete. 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 Öga. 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 Dörr. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Törstig. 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 Peppar. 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 Sväng. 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 Både. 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 Svart. Svart. Mus. Mus. Arbete.
arbete, öga, öga, dörr, dörr, tycka om, tycka om. Törstig. Törstig. Peppar. Peppar. Sväng. Sväng. Både. Både. Mage. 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 Runda. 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 Ung. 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 Stå. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Tallrik. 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 Vita. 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 Aldrig. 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 Vegetabiliska. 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 Igen. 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 Mage. Mage. Runda. Runda. Ung. Ung. Stå. Stå. Njut av. Njut av. Tallrik. Tallrik. Vita. Vita. Aldrig. Aldrig. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Igen. Igen.
Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Bra. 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 Dun. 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 Kanin. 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 Ledsen. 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 Skratt. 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 Skjorta. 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 Växla. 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 Sova. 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 Smörgås. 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 Ha kvar. Ha kvar. Bra. Bra. Dun. Dun. Kanin. Kanin. Ledsen. Ledsen. Skratt. Skratt. Skjorta. Skjorta. Växla. Växla. Sova. Sova. Smörgås. Smörgås. Av. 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 Moster. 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 Blomma. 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 Gråta. Gråta. Gråta.
gråta, familj, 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 start, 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 hata, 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 träffa, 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 hatt, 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 volleyboll, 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 av, av, moster, moster, blomma, blomma, gråta, gråta, familj, familj, start, start, hata, hata, träffa, träffa, hatt, hatt, volleyboll, volleyboll,